Det är en sak jag måste berätta. Jag är skådis. Jag är Finlands bästa skådis. Jag kan inte snickra. Jag kan inte hamra och såga. Allt är en lögn. Titta bara på den här gamla filmen. Antiken, renässansen, industrialismen. Ingen såg. Och ny. Eller den här filmen. Inte när kvalitetet kostar så lite. Jag var inte ens där. Och här. Jag är ingen superhantverkare. Jag är en vanlig snubbe. Jag är Jarmo. Det är K-Rauta som hjälpt mig.